God morgon! Här är Fredrik. Hej. Om ni har missat det och missat förra vloggen i den här lilla vloggveckan, så är ju jag på Zanzibar. Och för er som inte vet vart Zanzibar ligger, så ligger det längst Afrikas östra frågetecken kurs. Kust. Är det så, Fredrik? Hej, kul. Jag ligger Zanzibar på Afrikas östra kust. Ja. Ja, bra. Geografi, inte min grej. Fredriks grej. Och idag ska vi har varit här, vi kom hit igår morse. Och ni har säkert kanske sett vloggen där vi reser hit. Och första dagen, igår gjorde vi typ ingenting. Åt lite, inte så jättemycket om jag ska vara ärlig. Och badade, solade lite grann. Jag har redan bränt mig. Till exempel här ser ni att jag missat solskydd. En stor plupp. Och på benen, jättekonstigt. Men idag ska vi då till Stone Town. Och det är den historiska staden på Zanzibar. Och vi har en guide med oss, guide och chaufför. Och det låter ju jättefancy och jättedyrt, det är det inte. Det är en utav Tuis, typ sån här resortpaket. Så det har vi bokat för att kunna typ så här, ja men känna sig säkert, alltså Zanzibar är otroligt säkert så. Men mer, den här ska jag testa idag. Det är inte säkert så, utan menar typ så här, folkmassor, vart det är bra att gå, vart det är inte bra att gå, typ maximera tiden. Och ja, det ska vi göra idag. Jag sitter nu, jag har bara satt upp mitt hål lite grann. Jag har gett upp och fixa frippan så mycket. Alltså det är så löjligt varmt och så löjligt fuktigt att det är liksom inte lönt att typ jag vet inte, duscha. Jo då, det är det klart det. Jag duschade förut, men inte håret. Och jag tar en klämma så att jag inte får ont i huvudet. Och sen nu ska jag smörja lite solskydd. Jag har inte redan tvättat ansiktet så. Nej, det har jag inte gjort. Gud vad jag ljuger. Det ska jag gå och göra nu, tvätta ansiktet. Men välkomna med till dagens lilla vlogg, hörni. Hoppas att ni är taggade. Jag tvättade ansiktet i duschen igår kväll för att få bort allt solskydd. Men jag måste definitivt, alltså dubbelrengöringen är ju goals. Jag kör ju ceramic slip från Sandy Riley, tog jag med mig. Och en överfylld, jag har dundrat fylld den här Clinique Take the Day of Balm. Sen har jag lite mer rengöring kvar hemma hos mamma när jag ska vara kvar där efter resan. Så jag ska ha lite vatten. Oj. Vi gör så att det inte droppar här. Nej, så rengöringen är A och O för att hålla huden inte helt knottrig. Alltså det är ju vad det är. Så hellre knottrig och lite finnig tycker jag, i min hud, än med solkräm, än inget annat. För det är väldigt stor skillnad på att ha solkräm här, här som jag gör mig liksom, jag vet inte, en gång i timmen och bara badar och bara slafsar på. Så ja, så är det. Nu när jag har gjort det här då, så ska jag testa ett solskydd ifrån, ja, Vichy tror jag det var. Det är Vichys Capital Soleil UV Age Daily SPF 50 Very High Protection. Jag tror jag för mig att den här är lite färgad. Nu är programmet slut, då somnar Freon. Kör bara lite Hydral Reduced Toner och K-Sutic ifrån Dermasutic under solkrämen. Och sen tar jag också med det här, fick jag en kalender tror jag, för jag sparade den. Det här är Mio Aesthetics, deras Sun Protective Repairing SPF 100. Och den här har jag har ju pigmenteringar på min överläpp för att jag har haft så tunn hud på grund av mina eksem. Och där kommer jag använda den, så jag ska ha den med mig i min handväska. Så jag gör det, och sen Vichy, och sen sticker vi. Jag började smära in med den här från Vichy, och sen så sa jag till Fredrik som står här bakom. Och vad gott den här luktar typ som gurka. Och den är, ja, jättelätt och härlig. Alltså den är jättetunn. Det här är ju typ, nu kommer jag ihåg vad hon sa. Det här är typ som La Roche-Posays solskydd, men lite parfym i. Alltså den är inte oparfumerad helt. Men den luktar väldigt fräscht. Sen tar jag min vanliga SPF på kroppen. Sen ska vi springa ut härifrån. Nu har vi hämtat frukost. Jag tog två stycken, alltså det är egentligen en våffla, men den är delad i två. Och så vattenmelon, mango, papaya, lite bröd, vattenmelonjuice. Fredrik tog lite annat. Och nu är han och hämtar vattnet där borta. För att vi ska dricka varsin vätskeersättning nu när vi ger oss iväg också. Så att vi känner oss redo. Det blir säkert jättegott. Det ser jättegott ut, men kolla bara. Det är lite typ, inte mulet idag, men det är mer molnigt liksom. Och det kan jag ju tycka är lite skönt om vi ska på
på äventyr liksom. But for the mosquito, it's a poison. If you grow vanilla like this, the people will come and pick them away and break now. Because they are man-making and they take it and put it in the basket and go away with it. Supported by a very strong stone. They don't fall on their own. The logo on. Yeah, it's like Freddie Mercury. Very beautiful. The kennel inside, that kennel is dried and become maroon. Erik och jag har fått kronor och jag har fått ett, ja, jag vet inte om ni hör någonting för regnet, men jag har fått en virkad sanna, Fredrik, eller vad ska man säga, virkade? Ja. Med löv liksom. Och jag fick en slips. Ja. Jag ska gå bort ifrån regnet lite grann. Längre in här. Vi är som på övervåningen nu av det här kryddplantagen då. Och jag har inte pratat så mycket under kryddplantagen för att det är mycket att lyssna och ta in och så, men det har varit jättetrevligt, eller hur? Mycket trevligt. Alltså verkligen jättebra. Och våran guide då som är via Tui liksom. Jättebra, vi är jättenöjda med allting. Nu håller han på och kollar om vi ska äta lunch här. Om det finns redo. Eller om vi ska äta i Stone Town som är vårt nästa. Nästa ställe att åka till. Och han rekommenderar att vi skulle köpa kryddor, för det vill vi göra. Men det ska vi göra i Stone Town. Men jag köpte däremot, och det kommer jag visa lite senare, lite parfym och tvålar och så som kvinnorna här har gjort. Och det var så kul, han berättade, jag ska berätta mer sen, men han berättade en historia om att det är blommorna som de använder i Chanel nummer 5 och så. Och jag svär att den som jag köpte då, som heter Chanel number 1 här, bara på skoj sådär. Nej, number 0. Ingefära och citrongräs. Varmt. Varmt. Very hot. Hej hörni. Vi har suttit en stund här nu, vi dricker lite, som sagt, du såg nog Fredrik testa där. Men det är alltså ett lemongrass och ginger tea. Så det är egentligen, jag gissar att de har kokat ingefära och citrongräs i vatten. Ja. Jag gissar att det är det. Möjligtvis att de har lagt i någonting sött också, för den är lite så här. Den är lite sötare än vanligt te. Jag vet inte om honung och så är en vanlighet som finns. Jag kan inte svara på, men det skulle kunna, i mitt huvud så skulle det kunna vara det. Där är ditt huvud. Men jag anser att de har väl någon form av sirap, typ agavesirap, fast det inte är agave då. Nej, men någon form av planta som är så söt som de har i. Visst, eller så är de sockersirap, alltså vanlig sirap. De har ju sockerrör här, de tänker jag. Ja. Men det var jobbigt att hålla så, för det får inte vara med igen. Men vi är i alla fall nu då på den här, det är en spice plantation. Och det är helt enkelt, just de här är ju väldigt, det märks att de fokuserar väldigt mycket på turismen här. För att även om de såklart odlar och så, så tror jag, vi kanske bara får se en liten del. Men det här är liksom mer av en, alltså det är en privatägd. Men det är mycket för deras typ familj och runt omkring. Och sen så säljer de mycket kryddor och sånt till turister och sådär när de är här. Jag tyckte det var jättehärligt, jättetrevligt, väldigt, det blir väldigt intimt och väldigt lugnt när vi har en egen guide så här. Det var därför vi valde det. Det blir liksom inte så hetsigt och så. Det har regnat kanske typ en timme nu eller? Kan det ha varit en timme? Ja, en timme ungefär. Men nu börjar det liksom lägga sig ner. Alltså vi är ju på den här perioden, de har beskrivit det lite för oss hur vatten- eller regnperioderna funkar. De har ju regnperioder. Vad sa de, september, oktober, november, ja. Som är, då är det regn typ mer eller mindre konstant när det börjar regna. Det kan regna i veckor. Men sen är det typ som nu, där det är little rain, tyckte han kallade det, va. Och det är helt enkelt att det kommer liksom jätteregnskurar. Alltså det är stora pölar här nere. Men de går över ganska fort och sen blir det sol igen liksom. Och det är väl det som händer nu. Det kommer liksom en, igår när vi satt i taxin och så till hotellet och sådär, så kom det också en jätteregnskur som sedan
liksom gick över på, vi körde ifrån den liksom, eller igenom den bara. På ingenting. Så ska vi göra, vi ska också käka lunch nu här då på den här spice. Och det var afrikanskt, de har ställt, det är bara tallrikar här, men det är en stund kvar innan maten kommer, men afrikansk mat, kyckling, ris. Lau, för han sa någonting. Ja. Jag ska berätta kanske mer, våran guide berättar nog exakt vad det är vi äter, ja. När vi äter, om jag vill veta det. Jag är ju en otroligt petig ätare, men jag har ju lovat mig själv att äta det som bjuds. För att jag vill, jag måste lära mig att gilla nya saker. Och jag är helt övertygad om att jag kommer gilla deras mat. När jag googlar på mat i Tanzania typiskt, eller så här, Zanzibar och så. Så det finns typ ingen ingrediens som jag inte tycker om. Alltså det finns ingenting som sticker ut som är märkvärdigt, som jag vet att jag inte tycker om så. Så det ska bli spännande, det ska bli jättegott, jag börjar faktiskt bli ganska hungrig nu. Så det blir bra, som ni ser har jag fått ganska mycket färg i ansiktet, kolla mitt bröst. My god. Här är maten. Jag har tagit lite utav allt, det är kyckling, curry, potatis, kokt banan, fisk, lite grönsaker, en ris, oklart, rismix, och så lite med sjögräs och en med spenat. Så vi fått lite banan och vattenmelon och så. Åh, nu var vi på toa lite grann efter lunchen. Alltså det var så god lunchen då. Det var jättegulligt. Alltså jag är inte chockad, men jag är ju som sagt en väldigt petig ätare. Så att jag brukar liksom, du vet, inte våga testa så mycket nytt. Eller jag gillar att testa nytt, men jag måste verkligen veta vad det är jag testar och så. Och här visste jag verkligen inte det. Och det var jättegott, det var ingenting. Och jag är så chockad över, jag vet inte vilken fisk det var. Vad gissade du att det var, Fredrik? Ja, men någon form av svärdfisk eller någonting ditåt. Det var en väldigt matig fisk. Alltså den var ju väldigt så här köttig i konsistensen. Den var jättegod alltså. Speciellt med typ, han gjorde en, våran guide gjorde typ en lime och chili. Alltså han hällde ut lime och sen hällde han chilipuder. Ja. I liksom så att det blev som en sås. Så det var jättegott alltså. Så himla gott. Nu ska vi åka till bilen och till Stone Town. Vi står nu vid, alltså vi har kommit till Stone Town och vi står vid Slave, den gamla slavmarknadens typ exhibition. Så att det är typ som ett museum slash mycket historia lesson liksom. Och det är en av de stora anledningarna till varför jag vill, eller vi ville ha en guide. För att då har vi en egen guide här inne som kan allting. Det blir jätteintressant, han står just nu och pratar med entry-grejen. Ja, Fredrik står till det. Vi är nu på The Market och den är öppet 6-6 alla dagar. Wow. Och den är öppet 6 till klockan 6 every day året runt. Kolla. Det finns allting här. Vi har köpt kryddor en massa som Fredrik håller i. Vi köpte oss en kokosnöt. Det är alltså, de bara tog en, slog av locket. Och nu dricker vi ur den. Den är jättegod, eller hur Fredrik? Ja, den var jättegod. Det smakar ju inte alls som kokos liksom. Utan det är ju något väldigt speciellt liksom. Thank you.
Nu är vi i en stor souvenirshop. Jag skulle ha tagit med er, men jag glömde bort det såklart. Jag var här nere nyss i Tanzania. Jag tror vid Kilimanjaro så hittade man en ädelsten, alltså en diamantliknande någonting, som heter, uppnämnt då efter det, Tanzanite. Och vi har pratat om det här lite. Jag tror att jag ska köpa mig ett par örhängen i Tanzanite. Jag visar dem sen i så fall. Men nu så är jag lite sugen på att köpa något sånt här. Jag har plockat en sjal som jag behöver ha på mig typ när jag typ går till och från poolen och så. Jag hade tänkt att ha en typ en sjal liknande på mig idag, men våran guide tyckte inte att det behövdes när jag hade, jag har ju en lång kjol på mig eller så. Om jag inte ville då. Så nu håller vi på att titta lite, så det här är som en jättestor, Fredrik är där. Jättestor shop. Och sen var vi då här nere hela tiden. Och där då precis, här borta, så var det man testade lite smycken och så. Och jag hittade ett par örhängen, jag gillar ju inte smycken så mycket, men jag hittade ett par örhängen som var väldigt väldigt små och i silver. Jag gillar inte guldsmycken så mycket, utan jag gillar silver eller vitt guld. Min förlovningsring som jag inte har på mig nu för att jag har svullnat så mycket, den är ju i vitt guld bland annat. Så jag vill att det ska kunna matcha i så fall. Men jag tror att jag ska köpa det, jag får se. De är ganska dyra, för det är ju ändå en, säger man en ädelsten eller? Oavsett så är det ju en, ett riktigt smycke om man säger. Det blir så bättre. Nu ska vi fortsätta. Vad gullig! Jag kan berätta, vi går här på gatan nu. Jag köpte mig ett par örhängen. Jag visar dem sen när jag kommer till hotellet. Nu ska vi göra oss i ordning och åka tillbaka till hotellet. För vi har varit och gjort det som vi ska, och nu så på eftermiddagarna så kommer det bli mycket mer folk och så. Så nu ska vi gå tillbaka till hotellet och bada, äta, allt sånt där. A few moments later. Hej på er! Nu är vi tillbaka på hotellrummet och de har städat åt oss. De har plockat upp allting, kolla, de har bäddat. Fredrik har fått en någon krusidull och jag har fått en svan som ser ut som en penis. Okej, jag hoppas att det blir bra. För det första så var vi på kryddor, visste jag och Fredrik att vi ville handla. Och jag köpte ganska mycket olika. En del är till oss, en del är till vänner och bekanta och så. Men ni får se allting i en klunga. Vi köpte mango te, Zanzibar chicken masala. Det är jättemycket olika saker i den. Sedan köpte vi en ginger tea. Jag älskar ju te och det gör Fredrik också. Organic spices tea masala. Garam masala. Organic spice meat masala. Sen köpte vi den här, köpte jag till mamma faktiskt. Hon lär inte ha hunnit se den här. Nej, det gör hon inte, jag kommer ju hem till henne. Ett sånt här blandat rör. Sen köpte jag de här tre. Är vaniljextrakt. Och sen är det ett banan- och mangoextrakt. Vet inte exakt vad vi har dem till, ärligt talat, men jag fick dem av kryddsnubben. Cloves. Gud, vad heter cloves på svenska? Vad heter cloves på svenska? Ja, jag vet inte. Fredrik svarade inte. Sen är det fresh vanilla tea. Den är jag så taggad på. Nutmeg, saffran, det tänkte jag faktiskt, saffranet tänkte jag nog faktiskt till min mamma nu till jul. Jag kanske kan få henne att baka, jag kanske kan få henne att baka lustekatter till oss. Ja, med de här. Vad är, vad heter cloves på svenska, älskling? Nejlika, precis. Sen de här fick vi också på köpet. Så alltså, för att vi köpte ju väldigt mycket. Allt det här som jag visar nu, jag ska berätta strax. De här fick vi i alla fall också. Det här är Zanzibar pilau masala, det är det som de har i det här bruna riset som vi äter överallt. Chili powder, black pepper, black seeds och curry powder. Och allt de här då, alla de här högarna av allting, det betalade vi, hur mycket? $100. $100 för. Och alltså, det är väldigt bra. Jag ville köpa, som jag inser att vi inte har köpt här, men det är inte för sent, vanilj som inte är extrakt. Utan vanilj. Men det är lugnt, det hittar vi. Sen, det var kryddgrejen då. Sen så köpte vi, Fredrik köpte, vi var inne på en souvenirshop. Och där köpte jag det dyraste idag. Okej, okay, så sen så tog han våra guide, Kibo.
hette han Kibo? Kibo. Han tog oss med till typ den här souvenirshoppen som jag visade då. Det är typ för att ha allting samlat. För vi så här orkar inte gå in i massa stånd och sånt. Det var inte riktigt vad vi kände för. Så där köpte vi lite. Fredrik köpte kaffe. Var det här något speciellt kaffe eller? Alltså varför köpte du det? Ja, eller var det bara att det var Tanzania och du älskar kaffe? Nej, det var... Kilimanjaro, ja. Ja, grejen. Du fattar. Och sen köpte jag en sjal. Mycket för att kunna ha typ så här på hotellet och så nu. Men också jättefin. Jag köpte den typ för att kunna, du vet, skyla mig lite från solen och så. Jag har ju redan bränt mig trots att vi inspelade. Kolla den här liksom. Och då har jag ju inte ens... Då har vi ändå smörjt oss perfekt. Ja, obviously inte då, men vi har försökt. Så den är som det är. Men sen köpte jag den här. Nu får du komma närmare, älskling. Och det här är ett par örhängen. Och det här är då... Jag pratade lite om det. Men det är alltså... Så här kan jag ju säga. Det står på baksidan av den här. Tanzanite. Och det är alltså en rare gem only found in the foothills of Kilimanjaro. It's a noted for remarkable strong bla bla bla. Och den är då nämnd efter Tanzania när de hittade den 1967. Och det kände jag som en perfekt souvenir för mig. För resan. Så jag köpte ganska små. Jag testade några större. Men jag tyckte att de var för stora för mina öron. Som inte gillar så mycket smycken. Men så här små studs liksom. Och jag köpte silver. Jag tittade på silver och vitt guld. Men det var den här. Alltså de, inga såg ju likadana ut liksom. För de är ju inte, oh, de är ju inte perfekta liksom i storleken allihopa. Det är ju inte massproducerat. Så jag köpte dem i silver. Och då fick jag ju då som sagt också äkthetsbeviset till dem. Så alltså vi har ju inte tänkt, vi hade ju inte tänkt att handla någonting direkt på den här resan förutom lite sånt här, och jag och Fredrik är inte så himla souveniriga, plus att vi bor ju redan ganska lite och sånt, det här har vi pratat om tidigare liksom. Men någonting som jag köpte, det var på den här spice plantationen som vi var, då sålde de för det första, så sålde de tvål i olika såna här, och då köpte vi aloe vera, langi langi som jag ska prata med alldeles strax om, och eukalyptus tvål. Och superhärligt. Men de pratade om den här blomman då som heter Langi Langi. Det är den toppnoten eller huvudsakliga blomman som finns i Chanel nummer 5. Eller hur Fredrik? Chanel nummer 5. Och de gjorde på Zanzibar. De här är jättesmå som ni ser. Jag har köpt två utav varje. Och det är för att min vän Emma, ni har, följer ni mig på Instagram och ni träffat henne flera gånger. Jag brukar alltid prata om Emma, hon är världens sötaste kvinna, när jag pratar om parfym. För att jag känner ingen i hela världen som tycker parfym är så rolig. Alltså hon tycker parfym är roligare än vad jag någonsin kan tycka om skönhet. Och det gör mig glad. Så, jag köpte den parfymen som de har imiterat för att göra Chanel number 5, som de kallade... Nummer 0. Och den andra. Så jag köpte en utav varje till mig och en utav varje till Emma, och de här var inte billiga kan jag säga. Och sen köpte jag vanilla och chocolate perfume och vanilla perfume. Och de här är gjorda på Zanzibar av den vaniljen som Zanzibar har. Och jag älskar ju vanilj. Om man tittar på mig pratar parfym någon gång. Åh, den här choklad och vanilj sa, så älskar man det. Så de köpte jag också. Och sen köpte vi en sista sån här. Det här är naturlig. Det är citrongräs baserat. Typ tänk vaselin i konsistensen. Som, eller ja, jo men vaselin i konsistensen. Som man ska smörja in sig för att hålla borta myggen. Och den här luktar så gott. Jag skulle kunna ha, nu startar Fredrik duschen. Jag skulle kunna ta det här som parfym, för den luktar så gott. Och den köpte vi också. Så det köpte vi på kryddfarmen. Och jag hoppas att ni fick se mycket därifrån, för det var fan intressant. Man tycker att saker som kryddfarmen är så här, how interesting can it be? Men alltså det är verkligen intressant. Och våran guide idag har varit så himla bra. Både jag och Fredrik pratade om det nu i taxin hem. För vi hade ju typ som en, ja, när man bokar det liksom via, ja, det är inget, vad som heter dubbelpris för guiden och allting. Och nu när vi satt hem då, för guiden lämnade vi i Stonehand, då åkte han hem antar jag. Och han var jättetrevlig, jättebra på alla sätt och vis. Så är det, nu ska vi byta om och sen ska vi gå till poolen och jag ska ta med min lilla bok. Och vi ska bara ha det gött. Fredrik kollar på låser, det blåser lite grann nu men vi ska gå ner till poolen. Och vi ska svalka oss lite och så, och jag ska lägga mig och läsa lite grann. Fredrik ska få... visa min outfit of the day innan minnet. Jag har tagit på mig nästa chimmy nu.
Jimmy eyeglasses. Jag kunde inte bestämma mig när jag åkte. Så jag tog med dem allihopa helt enkelt. Man är ju simpel så. 005 var det här. De är också fina väl? De är jättefina. I like them. Lite mindre. Nu ska Fredrik få visa min outfit of the day. Den här köpte jag då, sjalen. Och jag är glad att den gick runt hela mig. Vad tycker du, Fredrik? Jättefin. Och mina very sexy badskor. Men ifall att vi går ner på stranden. Så behöver man ju badskor. Nu sitter vi. Vi har beställt varsin drink. Varsin piña colada. Så vi ska snart hoppa i och plumsa lite grann. Men först nu så ska vi dricka lite. Ja. Och ha det trevligt en stund. Nu har vi fått våra drinkar. Drink. Skål. Skål. Alltså den här är så jävla god. Alltså verkligen, eller hur? Ja. Okej, så vi tog varsin drink och tänkte ta med den till hotellet medan vi duschar och byter om och lite så inför middag. Kan du berätta snälla om din drink, Fredrik? Ja, det var ett par skedar passionsfrukt. Och sen typ 14 centiliter vodka. 2 centiliter Sprite och lite jordgubbssirap eller grenadin. Och det är så kul! De körde så här Hershey, ni vet märket, om ni någonsin har gått på ett amerikanskt pannkakshus eller något, ni vet märket Hershey. Deras Hershey's jordgubbssirap. Och det hade jag på våfflorna i morse. Och då är frågan, hade jag grenadin på våfflorna eller hade de jordgubbssirap i den formen i drickorna? Det är väldigt svårt att avgöra. Vi har duschat nu och nu har vi sheetmaskarna på. Jag har en ifrån Dr. Circle, deras blåa hydrate. Och Fredrik har min, den här är ny för mig för övrigt, Circle. Men Fredrik har den återfuktaren från ABC Skin. Det är ett ganska nytt svenskt märke som jag tycker jättemycket om. Så den har Fredrik. Nu ska vi snart göra oss i ordning för middag. Men vi återfuktar lite efter en dag i solen. Där ute i vattnet nu, om Fredrik pekar. Där ute är, så ska vi gå och titta om det finns bord. Det tillhör inte hotellet, utan det är en egen restaurang. Men vi tänkte ändå att vi skulle gå ut och titta vad det är för någon härlig mat. Nu sitter vi ute på den där havsrestaurangen och de har bärt ut ett bord utomhus till oss. Och det första vi ska äta är fish gazpacho, älskling, eller? Ja. Så himla kul. Vad säger du, älskling? Var det gott? Jag är positivt överraskad. Vad tror du att det är för fisk? Det stod bara liksom fish gazpacho. Jag tror det är tonfisk. Det är en av de säkraste fiskarna du kan ha som är råa då. Just det. Nu är de tillagade av typ syran. Men det är ingen värme som har tillagat av. Nej. Så att, men nej, jag tror det är tonfisk. Alltså jag, vi har pratat om det här tidigare idag, jag och Fredrik, att jag är ju inte en fiskälskare. Jag gillar inte fisk. Men det här var, speciellt med lite tabasco bara liksom sprinklat över, var riktigt, riktigt gott. Och de har ställt ut ett bord här till oss. Kolla, vi sitter liksom, jag vet inte om ni ser. Jo, kolla vattnet. Oh my god, på bild. Ni ska bara se verkligheten alltså. Kolla fiskarna med kameran. Ja, alltså det, jag ska se om jag kan få någonting utan att slänga kameran åt Fanders. Det är så himla fint. Kolla vad blått vattnet är. Det är liksom helt, jag kan se hela botten härifrån. Fredrik ser helt förtvivlad ut, ändå glad. Det här är våran skaldjurs. Ja, vad ska man kalla det? Det är i alla fall som ni ser flera humrar där. Älskar du det här, Fredrik? Ja, det här ser underbart ut. Det är då lite potatis. Det är någon typ av sås. Det är någon typ av gravy, tror jag. Mm. Ja, är jag på den här sidan? Typ. Ja. Yeah. Lime. Helt fantastiskt. Låt oss dyka in, Fredrik. Hej allihopa, välkommen till nästa dag. Jag sitter vid poolen nu
Eller typ vid poolområdet. Jag och Fredrik ligger i varsin sån här typ bädd. Och jag har legat och läst, jag badade precis lite grann. Det är inte så jättevarmt idag. Det är, eller nu börjar man väl kanske vänja sig lite, men det är 28 grader och inte så stark sol. Men den kommer nog framåt eftermiddagen om jag känner Zanzibar rätt. Så vi, Fredrik och jag hämtar en cola nu, lite snacks. Och sen, nej men jag tror att idag blir det väldigt lugnt. Vi ska kanske göra någon aktivitet lite senare idag. Fredrik är lite sugen på att åka jetski och så. Men vi får väl se vad dagen är. Det blir väldigt lugnt och skönt idag. Ikväll är det African Night här. Då är det afrikansk mat. Och sedan är det... imorgon ska vi på safari. Så idag blir det väldigt, väldigt lugnt. För att imorgon vid klockan 5 så åker vi på safari. Vi har lämnat solstolen en liten stund. Vi äter lite lunch. Vi har inte gjort någonting idag. Där har vi inget vloggande idag. Alltså vattenmelonerna, så är det så jävla gott. Vi gick upp, åt lite lite frukost, jättelite var. Sen har vi legat i varsin sån här typ, ja, sängliknande grej till nu. Äta lunch och sen ska vi gå tillbaka till dem. Minst sån timme till. Alltså, jag behövde verkligen en sån dag idag. Jag har inte kunnat läsa så mycket än, för att jag har varit så himla trött. Men, det ska jag göra nu på eftermiddagen. Eller nej. Eftermiddagen, klockan är inte bara 12. Men det blir väl tänkt sett eftermiddagen. Så ska jag läsa, ta det lugnt och så. Vi ska gå, när vi har pingat till oss lite till. Jag tror att det blir bättre efter maten. Då ska vi gå och kolla med lite jetski möjligheter och så för Fredrik. Här kommer Fredrik. Så vi ska kika lite om det finns någon liten aktivitet vi kan göra. Men fett trötta, väldigt skönt att bara chilla idag. Och inte göra så mycket. Man behöver de dagarna med. Nu är vi tillbaka på rummet lite grann. De har bäddat rent igen. Alltså de gör det så himla fort och så himla snyggt ändå. Vi har varit borta typ halva dagen i och för sig. Men ja, nu vet inte riktigt vad vi ska göra en stund. Men alltså det blir en väldigt, väldigt chill dag idag. Jag är så himla trött alltså. I'm super naked and super tired. Där är Fredrik håller på och plockar ut paddan och det från värdeskåpet. Det blir säkert jättebra. Trött. Fredrik och jag gick till spat faktiskt. Alltså vi orkade typ inte göra så mycket idag. Och därför tänkte vi att vi gick till spat. Så vi tog ett jätteprogram med, ja, med skrubb och massage och så. Två timmars program. Ja. Det blir gött. Så det ska vi göra nu. De hade tid typ direkt så att vi hade tänkt att vi kunde boka. Men de hade tid. Så det ska vi göra nu. Unna oss. Så här ser det ut på själva receptionen. De har också typ som en beauty-salong och så. Men ja, typ. Hej på er, det fläktar lite grann så jag hoppas att det inte stör för mycket på ljudet. Sist vi hörde så tror jag att det var när vi gick till spat. Och där inne kunde jag inte filma någonting. För det första så var vi i spritt språngande nakna och sprang mellan massa rum. Och det känns inte jätteokej att filma. Och sen så var det liksom inte, det fanns inte varken tillfälle eller läge liksom eller så att filma. Men det var jättebra, eller hur Fredrik? Men det var jättebra. Vi tog varsin sån här superbehandling verkligen. Mm. Det var skrubb, de tvättade oss med typ en sån här, vi tror att det var turkiskt. Ja. Alltså typ, alltså, vad ska man säga, själva ritualen liksom. Med typ en insåpning och sen massa massage och så. Det var jätteskönt i alla fall. Och efter det, som ni kanske förstår, så gick vi i den här poolen bara och svalkade ner oss lite. Sen somnade jag en stund. Fredrik gjorde inte. Nej. Men jag gjorde. Och sen har jag bara borstat ut mitt hår och klätt på mig för att nu ska vi gå bort till hotellrestaurangen liksom. För att det är någonting som heter African Night. African Night. Yes. Idag. Fredrik kom precis på att vi ska ha inbjudan. Man har fått som en inbjudan till African Night för det är någonting man måste boka plats på. Som ni ser har du typ börjat skymma. Eller det är typ mörkt strax. Klockan är som sagt typ 19, det är då det börjar. Och vi vet inte riktigt vad African Night innebär. Förutom att det är afrikansk mat. Där det är sitt. Vi ska inte vara på speciellt sent. Jag ska dricka ingenting mer än Pepsi. För det första har jag varit utslagen hela dagen efter gårdagens bravader. Och givetvis, du vet, återhämtning av resan och sådär. Men skittrött idag i alla fall. Men det har varit en jättehärlig dag. Badat massa, solat, fast... Det har varit typ, jag vet inte om ni ser himlen här. Men det, även om det har blivit mörkt nu så har det liksom varit så här hela dagen. Himlen har liksom synts men det har hela tiden varit
skugga. Eller molnigt liksom. Och det är jätteskönt, jag hoppas att det blir lite så imorgon också. För det kommer bli enormt varmt ute då. För imorgon så ska vi ju till på safari. Och vi är jättetaggade. Men det blir alltså väldigt, väldigt tidigt för oss ikväll. Eftersom vi klockan 5 så kommer pickupen hämta oss. För att åka på safari. Och vi åker på en endagars safari. Vi har liksom känt hela tiden. För det första så är safari väldigt, väldigt dyrt. Och den här resan har ju, som ni kanske förstår, blivit väldigt, väldigt dyr ändå liksom. Så jag vill inte, vi tyckte att safari var viktigt, men inte så viktigt att vi vill spendera tiotusentals kronor. För det har inte jag, Fredrik, att lägga på mer resa. Men vi har ändå spenderat ganska mycket pengar för att åka på ett endagars safari. Och det är på fastlandet. Så vi kommer ta ett sånt där litet plan och åka till Tanzania för att åka på lite safari. Men nu kommer Fredrik här borta, så det blir lite African night. Och jag hoppas att ni tycker också att det är kul, och jag hoppas att det blir bra. Det drar gött här. Vi är precis, alltså nu är det jättemörkt, men här precis är stranden. Alltså precis i det mörka här så är stranden, och det drar så skönt. Alltså det är fortfarande varmt. Det är liksom, vindarna är inte kalla på något sätt. De är väldigt varma, men härliga. Så nu ska vi gå och ta lite African food. Alltså det luktar så gott. Det ser verkligen fantastiskt ut. Så det ska bli jättekul att äta lite. Okej, så vi tog mat. Vill du berätta på ungefär vad du tog, Fredrik? Kokosnötris. Fisk. Svärdfisk var det, va? Ja. Ja, tveksamt. Spinatsallad, grön sallad. Och två afrikanska saker. Vi är inte riktigt säkra på vad de hette. Ja, men precis. Typ som en pirog var den ena. Ja. Och den andra vet jag inte. Man får gå några omgångar, tänker jag. Jag tog lite sallad. Det var en avokadosallad och spinatsalladen. Jag tog chicken garam masala, va? Och så var det ett, jag vet inte vad det var för speciellt ris, men som ni ser är det väldigt färgglatt. Och sen en av de här små bollarna och lite kidneybönor sallad. Låt oss dyka in i allting. Jag sa precis det till Fredrik bara, att det här är den maten som jag ville äta hela resan. Typ det vi åt igår på Spice Plantation var ju fantastiskt, fantastiskt gott. Och jag hoppas att den här afrikanska maten är precis lika god. Alltså det där var det godaste jag ätit hittills. Du gillade det också? Jag gillade det också. Och det var så himla gott. Alltså verkligen, vi ska ta mer, vi ska bara låta det lägga sig lite med oss. Det var så himla gott, wow. Wow, wow, wow. Nu tog vi varsin cola. Jag vill i alla fall inte ha mer alkohol idag. Så det blir säkert jättebra. Nu är vi tillbaka på hotellet. Alltså det var så himla god mat. Jag hoppas att ni fick se lite grann. Nu håller jag på att föra över alla mina vloggmaterial som jag har vloggat. Vi har också packat inför safari imorgon. Lite extra skor, dricka, lite snacks typ. Kameror, allt sånt. Och nu ska jag föra över det här. Sen så, klockan är bara 20:40. Vi tog en liten paus i lobbyn och la upp. Jag hade ett samarbete som gick upp idag. Det var med, den koden har tyvärr gått ut när ni får den här videon, men det var med Lyko. Och ja, det var det enda samarbetet som inte jag tackade nej till under december, alltså när vi är iväg och så. För att jag vet att ni älskar Lyko-samarbetet himla mycket, och det gör jag också. Så det finns på en liten hudvårdsrutinbyggare på min kanal om man vill se, även om koden har rullat ut. Och om ni är taggade på att jag jobbar med Lyko, säg det. Jag jobbar jättegärna mer med Lyko. Vi har gjort det nu typ 6 månader och ni verkar verkligen ha gillat det, så vill ni att jag ska fortsätta med det så gör jag jättegärna det. Men nu ska vi föra över här, sen tror jag att jag och Fredrik ska gå och lägga oss faktiskt. Och sova. Eller nej, vi ska lägga oss och titta på en film. Och sen ska vi sova. Jag sov ju en liten stund tidigare efter spat. Det gjorde inte Fredrik. Så att han är nog väldigt, väldigt trött. Alltså kolla här. Jag vet inte om ni ser, kolla här vad jag brände mig då första dagen. Och det är som sagt bara här på fotleden. På båda fötterna. Det är mycket bättre idag, det gör inte så ont, men det är väldigt, väldigt rätt. Men jag smörjade religiöst med solskydd, annars har ingen av oss bränt oss heller. Och nu är vi ändå på dag... Har vi varit här i 3 dagar nu? Ja, det är 3. 3 dagar, gud vad fort tiden går, hörni.
Vi hade redan varit här i 3 dagar och ingen annan har bränt sig. Det här är ju inte, det här är ju min naturliga rodnad. Min hud är inte jättebra för att jag är, jag pillar på den ganska mycket. Men it's fine. Men god natt, tack för att ni tittade på dagens vlogg. Glöm inte bort att kika in nästa vlogg, för då ska ni få följa med på safari.